tänker på det här kvinnan, alltså ett kvinnans nej är alltid ett nej. Hur ska vi lösa det här, att det tas på allvar, både i rättsliga sammanhang och i vardagslivet? Alltså den här diskussionen om hur vi ser på våldtäkter är ju otroligt viktig att föra, tycker jag. För det finns fortfarande en föreställning om att det är kvinnors eget fel. Och det bygger på att kvinnor på något sätt ska ta ansvar för mäns sexuella handlingar. Och det bygger i sin tur på en idé om att mäns sexualitet är en drift som är ohejdbar. Den ska tillfredsställas, helt enkelt, på plats. Det känns väldigt gammalmodigt. Ja, väldigt gammalt. Men det där lever ju kvar, och det innebär att kvinnor ska då lära sig att parera detta. Samtidigt så ska ju kvinnor stå till tjänst eftersom mäns sexuella behov är så starka. Så att vi ska förhålla oss hela tiden till det här. Och om vi inte klarar av att göra det på det sättet, så att vi både kan tillfredsställa män men samtidigt skydda oss själva, så är det vårt eget fel. Och det är ju de signalerna som går fram i rättssalarna när kvinnor får frågor. Vad var du och hur var du klädd, och hade du för kort eller för lång kjol och för djup urringning eller ingen alls, och vad hade du helt i och när gjorde du din sexuella debut och så vidare. Allting är ju liksom för att skuldbelägga kvinnor, som då inte blir offer för, utan som blir själva boven i dramat. Och där idén om att ett nej betyder i själva verket ett ja och så vidare. Så man gör kvinnan till åtlöje nästan, den unga kvinnan som har för kort kjol. Ja, det blir liksom ett övergrepp till, och det är ju många kvinnor som upplever det så och som därför låter bli att anmäla. Det är mycket av det här som handlar om våld. Men det här går ju att göra någonting åt, och ändrar man i lagstiftningen så att man, det klart och tydligt framgår att det, man ska ha ett samtycke när man har en sexuell relation. Och det måste man ha inhämtat, så att säga. Det måste man ha fått klart att det här gör vi två vuxna människor för att vi vill det. Mm. Det är inte så att det är någon som inte vill här. Mm. Och om man skriver in det i lagen, att det ska föreligga samtycke, så innebär det att om det inte föreligger samtycke så är det en våldtäkt. Mm. Och då ska man alltså i en rättssal kunna ställa den frågan till en man. När tyckte du? När var det så att du fick samtycke? Men det här med väldigt gammalmodig syn på sexualitet, jag tänker på de här otroligt tragiska saker som har rullats upp inom katolska kyrkan och sådär. Det kändes ju som att det har varit en tusenårig gammal tradition. Ligger det samma traditioner liksom på synen av kvinnan då i det rättsliga och i samhället, tror du? Liksom, som ja, är, det ligger framförallt en syn på män som innebär att mäns sexualitet är en väldigt stark drift och den måste få sin tillfredsställelse. Mm. Och i det ligger ju också då att kvinnors kroppar ska stå till tjänst. Så är det ju. Men det här med, om man går ännu längre då liksom och pratar om nolltoleransen. Vi pratar ju ofta om nolltolerans och att vi önskar det i alla lägen och så. Men det händer ju inte så mycket, och jag tänker på mäns våld mot kvinnor. Vad säger du om det? Jo, alltså nolltolerans är ju jättebra att uttala. Men om den frågan som handlar om mäns våld mot kvinnor i dess olika former, det är ju patriarkalt våld, det kan ju också vara våld i nära relationer, och det är våld och hot i namn av heder. Det finns ju många olika uttryck för det här. Om man menar allvar med nolltolerans, då måste man också våga lyfta den frågan som den säkerhetspolitiska fråga som det är. Då kan man inte hantera det som i politiken som en slags kvinnofråga, utan då måste man säga att det här handlar om halva befolkningens säkerhet. Halva befolkningen har inte säkerhet i samhället, på gatorna, ute eller ens i sina hem. Och det är ju ett gigantiskt våldsproblem som måste adresseras på en helt annan politisk nivå än vad man gör idag. Så du menar att vissa frågor som avfärdas som kvinnor, eller avfärdas som kvinnofrågor, så tar de lättare på och inte ser det som ett stort samhälleligt ansvar? Ja, kan man säga så? Absolut. Alltså det är frågekomplex som förminskas. Och man säger väldigt slarvigt att det är en kvinnofråga. Hur kan mäns våld mot kvinnor vara en kvinnofråga? Men när man säger att det är en kvinnofråga, då kan man ju skiffla undan det till något kvinnoutskott eller någon kvinnokommitté. Och så förväntar man sig att särskilt engagerade kvinnor ska hålla på med det här och ingen annan. Och det är ju i protest emot samhällets nonchalans som hela jourrörelsen, tjejjourerna och kvinnojourerna, har vuxit fram. Mm. Och de har ju på det viset
satt strålkastaren på att det existerar överhuvudtaget. Men samhället måste ju ta ett ansvar. Samhället har ansvar för medborgarnas säkerhet. Det är egentligen vad säkerhetspolitiken ska syfta till. Men den traditionella säkerhetspolitiken handlar om länders säkerhet, om territorier. Och jag menar att det ska handla om människor, om mänsklig säkerhet. Och då skulle ju de här frågorna komma upp på en helt annan nivå. Det låter jättebra. Och vet du, ska inte vi av nästa här nu? Jag förstår, men du, jag förstår varför du inte lägger av med politiken, för jag hör ju att du har ju... Jag vet, en del säger det, ska du inte börja, ska du inte dra det tillbaka och sådär och odla morötter eller någonting. Och så här, jag förhåller mig som medborgare, och när jag ser hur det ser ut i samhället och när jag ser de här löneskillnaderna som har stått och stampat i 30 år och när jag ser hur mäns våld mot kvinnor fortfarande nonchaleras och hur det går bakåt till och med i en del, på en del områden, då känner jag så här, nej, det är nog dags att trappa upp. Ja. Så det gör jag. Lycka till med detta. Nu får du ta, hoppa av Stöda station så du kan sticka ner till Skåne då. Jag gör det. Tack, Gudrun.